Då är det dags för det historiska ögonblicket. Som sagt, Salinpriset är ju det finaste pris en byggnad kan få för god arkitektur. Och det fick det här huset 1964. Ett väldigt välförtjänt Salinpris, för det är en fantastiskt vacker byggnad. Men nu måste vi ta ner det, eftersom byggnaden inte kan stå kvar. Så det är väl ingen idé att skjuta på det, utan vi tar ner det. Så. Tack ska du ha. Tungt är det. Ja. Och det här huset blev ju byggnadsminne 2001. Och byggnadsminne är ju det starkaste skydd en byggnad kan få. Och det är väldigt ovanligt att man upphäver byggnadsminnen. Men det är just i den här situationen med att huset tyvärr inte kan stå kvar. Så att ovanligt nog så är byggnadsminnet upphävt och måste också tas ner. Tack för det. Det var ju bara en kall pelare. Precis. Men det vi gör är ju att vi går i skarpt läge med att börja ta ner allting som ska sparas. För det här huset kommer leva vidare på väldigt många sätt. Och det är viktigt att komma ihåg det.